Snälla höjer du musiken, vill bara glömma allt ett tag. Ja, jag vet du är besviken, men tro mig det är också jag. Om jag bara såg mig själv med dina ögon, kanske att jag hade varit stolt. Men min spegelbild är trasig, så det spelar ingen roll. Jag vet det gör ont, men du kommer förstå. Jag måste bli ett innan vi kan bli två. Jag måste vara hel innan du kan bli min. Förlåt för tårarna på din kind, men säg inget fint för jag kan inte ta det. Nej, säg inget alls för att tappa jag taget. Jag vet det gör ont, men du kommer förstå. Jag måste bli ett innan vi kan bli två. Du får inte se paniken, men här bakom fasaden ligger lager på lager. Och det är så jävla slitet, men det är inte du, det är jag. Och jag vet det gör ont, men du kommer förstå. Jag måste bli ett innan vi kan bli två. Jag måste vara hel innan du kan bli min. Förlåt för tårarna på din kind, men säg inget fint för jag kan inte ta det. Nej, säg inget alls för att tappa jag taget. Jag vet det gör ont, men du kommer förstå. Jag måste bli ett innan vi kan bli två. Hej och varmt välkommen till Stockholm Pride Meet and Jam. Mitt namn är Vix Härjeryd och jag är ordförande för Stockholm Pride. Vi är ju en ideell förening där du kan engagera dig, till exempel sitta i styrelsen som jag gör, eller vara volontär på kort tid, kanske bara idag, eller på längre tid året runt. Du kommer under kvällen få träffa vissa av mina fantastiska kollegor inom föreningen. Men först så har jag fått den stora äran att presentera den fantastiska Yolanda Aurora Boom Ramirez. Mitt namn är Yolanda Aurora Boom Ramirez. Jag ska läsa en dikt som heter Morgonrådnad för er, som faktiskt precis har blivit tonsatt av Petra Marklund. Så gå in på Spotify och lyssna på Morgonrådnad. Den här har lite extra textmaterial än vad den låten har. Så det här blir som en liten behind the scenes. Den går så här. Eller jag kan först säga att Aurora, mitt andra förnamn, betyder morgonrådnad. Så det är lite därför den heter så. Den går så här. Kan du älska min kropp som ett piano? Lära mig nya noter och skalor. Förvandla alla slagen till slagor. Då får mig att glömma hela min barndom.
Du vet som kometsvansar smeker planeter. Du vet som huden bränns av maneter. Du vet som mordbrand snurrar tapeter. Kom väck mig till liv med rök och salpeter. Kom spela hela himlens änglars basuner. Tänd eld på min själ som på laguner, som på berg, som på himmel en kokande kittel. Res upp allt ur askan med mig som ditt vittne. För i alla brustna toner och disharmonier, i alla kvävda skrik finns rapsodier. I alla brustna toner och disharmonier, i alla kvävda skrik. Om jag ber dig, kan du ta det endaste uppdrag? Förvandla alla mina trauman till trumslag. Älska mina gula och lila tabletter. Älska mina svarta och vita tangenter. Kan du älska hela mitt målbrottsregister? Älska alla skavanker och brister. Spela på ärren som noter på huden. Spela mina revben och njuta av ljuden. För vi sa jag att jag alltid har hatat min röst. Vi sa jag att jag alltid behövt ett skruvstäd för mitt bröst. En domkraft för min höft. Att mina vågor gått för djup. Ända sedan dagen jag fötts. Men i alla brustna toner och disharmonier, i alla kvävda skrik finns rapsodier. I alla brustna toner och disharmonier, i alla kvävda skrik. Hör alla nyanser av skuld i min skam. Jag vill sjunka i din famn, att du ska sjunga bort mitt namn. Ge mig 100 milligram av kom upp till kamp. Att du ska lova att guldet aldrig blir sant. Så viska, det gör inget baby. Behåll kläderna på. Jag vet att världen är hård. Den gräver ett hål i själen och sår. Rädsla och slår, slår, slår. Säg baby, släpp taget, jag bär dig i mål. För i alla brustna toner och disharmonier, i alla kvävda skrik finns rapsodier. I alla brustna toner och disharmonier, i alla kvävda skrik. Förvandla mina stämband till lianer. Utplåna alla falska vokaler. Spräng bort mina ord som vulkaner. Med en hand på Bibeln och en på Koranen. Lova försöka hålla mig vaken. Få mig att sänka försvaren och vapnen. Få mig att våga tävla mot havet, mot vågor och vindar, mot annöd och kraken. Och sen när vi äntligen gryr om dagen, skriker ut över staden som misslurs fanfarer. Säg att soluppgången och aftonrådnaden må vara vackra aurora, men du är fanfager. Tack så jättemycket. Det var några år sedan nu, min första Pride-festival. Huden färgad i regnbågsfärger och jag kom dit med mina vänner. Men när vi hade kommit till Östermalms torg så kände jag att jag gick med en hel familj. Det tog några år. Sen gick jag med i den här familjen och började jobba i den. Än idag är jag en del av Stockholm Prides IT-avdelning. Det finns mycket att göra. Och det är ett extremt nöje och privilegium att få vara en del och supporta organisationer som gör saker som det här. Jag hoppas att en dag kunna välkomna dig till Stockholms Pride-organisation. Men innan jag välkomnar dig så är det dags för mig att välkomna Regnbågsblod på scen. Yes, hej allesammans, och jag är så himla glad att jag får vara här idag på Stockholm Prides event och få prata om den här hjärtefrågan som jag brinner så mycket för, nämligen regnbågsblod. Och vilken energi från Jolanda, superhärligt. Jag tänkte jag skulle prata lite först om en kort presentation blir det här, så att ni ska få en tydlig bild över vad regnbågsblod är för någonting. Och sen så kommer jag prata lite grann om vår bakgrund, vad vi har gjort. Och sen så ska jag även prata om framtiden och det spännande som vi har på gång. Så, och allra först innan detta så tänkte jag att jag skulle visa en liten film som Rickard Söderberg har hjälpt oss att spela in för att förklara det här med regnbågsblod. Så den filmen kommer nu. Det larmas om blodbrist i Sverige. Fler sjuka behöver blod och det behövs fler blodgivare. Till exempel mig. Men jag och personer som mig, vi stoppas vid landets blodcentral. Är det för att jag är operasångare? Är det för att jag har fabulous makeup? Nej, det är för att jag är homosexuell och tillhör gruppen MSM. Män som har sex med män. Eller i alla fall en man. Som reglerna är idag så hindras jag och tusentals andra personer i min situation från att ge det blodet vi behöver så väl. Vilket är helt vansinnigt. Särskilt som Sverige anses vara ett land som är så hbtq-vänligt. De här mossiga reglerna grundar sig på en fördom att homosexuella,
skulle vara sjuka. Vem vill ha gammalt bögblod liksom? På 80-talet kanske detta kändes som helt rimliga regler. Men tack och lov har det hänt en del sen dess. Vår kunskap är mycket större och våra axelvaddar mindre. Visst har reglerna lättats en del genom åren. Men fortfarande är det så att beslutsfattarna kräver att jag och min man, som jag har varit gift med i 15 år, ska leva i celibat under ett år för att få ge blod. 12 månader utan sex. För att annars så klassas det som riskbeteende. Vi kan ju inte diskvalificera en hel grupp potentiella blodgivare på grund av okunskap och rädsla. När det är liv och död det handlar om. Regnbågsblod kräver att beslutsfattarna tänker till lite och tar bort föråldrade försiktighetsprinciper som helt saknar vetenskaplig grund. En individuell riskbedömning, oavsett vem man ligger med, kommer alla vinna på. Regnbågsblod, det är också värdefullt. Yes, där har ni nu fått lite bakgrund då till vad det här rör sig om. Den här 12-månaders karensen i Sverige som hindrar män som har sex med män från att kunna hjälpa till att ge blod. Och jag heter i alla fall Tobias. Jag är narkossjuksköterska och har arbetat och startade det här initiativet 2019. Och vi kämpar ju, som ni alla förstår, för att den här icke-grundade, dolda diskrimineringen ska upphöra helt enkelt. Och som ni ser på sliden så är det ju bara vinster med en ändring här. De här hindrande reglerna har ju hängt med under en väldigt lång tid. Och om man skulle införa det som vi jobbar för, en individuell screening vid blodgivning, så skulle vi ju uppnå mera blod till patienterna. Vi skulle också öka patientsäkerheten med en kunskapsbaserad blodgivning i Sverige. Och sen så skulle vi naturligtvis få bort den här stigman och det här signalvärdet som en sån här föreskrift har då. Där den talar om för unga hbtq-personer att man inte är önskad på blodcentralerna. Det är ett väldigt problematisk föreskrift. Så lite grann om vad vi har gjort, Regnbågsblod. Vi har ju dels samlat in en massa namnunderskrifter för att överräcka det här till Socialstyrelsen i protest mot de här reglerna. Och sen så har vi också haft mycket events fram till att corona kom. Då var det ju svårare att ha events. Men det avser vi att fortsätta med. Att försöka synas och skapa opinion. Och sen så har vi haft en massa spridning i sociala medier. Och det är precis så vi sätter press på beslutsfattarna i Sverige. Och det är ju tack vare allt engagemang som vi har. Sån genomslagskraft som vi ändå har. Och idag sitter officiell remissinstans till Socialstyrelsen och har möten med dem kontinuerligt och diskuterar den här frågan som är under utredning i Sverige. Så att vi har kommit långt och vi har ju också gjort en tidslinje med lite saker som vi har lyckats prestera och uppnå. Dels att vi har fått om deras texter lite grann, att det står liksom tydligare vad det är, reglerna handlar om. Och även en väldigt stigmatiserande text som vi har fått bort från hemsidan och att de omvärderar då att göra om det här. Föreskriften. Och sen så har vi går vidare. Det här är liksom lite bakgrund, men det är inte jätteviktigt. Det jag vill prata om främst är egentligen framtiden. För vi ser ju de här stigmatiserande reglerna och vi ser även andra saker där liksom myndigheter och även organisationer bekräftar att det saknas kunskap när det gäller hbtq-personer. Så därför så har vi bestämt oss för att vi ska skapa en stiftelse. Och tack vare all kraft och energi som vi får i det här arbetet så ska vi bilda stiftelsen Regnbågshjärtan. Och varför en stiftelse då? Jo, det är ju det här som jag sa, att myndigheter och organisationer bekräftar kunskapsbristen som finns när det gäller framförallt hälso- och sjukvårdsfrågor som vi vill beröra när det gäller hbtq-plus-personer. Och allt för lite resurser riktas emot den här gruppen. Och där vill vi vara en kraft som kan vara med och belysa hälso- och sjukvårdsfrågor utifrån vårt perspektiv. Som den här blodfrågan där man tyvärr inte prioriterar oss. Och då blir det så här som i det här fallet, att man bara skjuter på framtiden.
Det saknas medel, det saknas intresse från myndigheter att ändra på det här. Och vår vision då, stiftelsens vision, är att främja kunskapsspridning, opinionsbildning och kanske främst forskning som ska kunna förändra sådana här saker. Och just nu så är vi 4 engagerade styrelseledamöter som arbetar. Vi kommer alla från vården på olika sätt. Sjuksköterskor, specialistsjuksköterska, Filip är psykolog till exempel och så här. Men vi behöver ju allt engagemang. Det är ju verkligen på så vis som vi kan driva det här. Att det finns, vi har ju representanter i hela landet som säljer armband för våran sak. Och gör intervjuer i sin lokaltidning och pratar om hur de upplever den här typen av avvisning från blodcentraler och så. Så att vi är ett stort gäng i hela Sverige som arbetar för det här. Och vår vision, det vi vill sträva efter med stiftelsen, det är ju ett Sverige fritt ifrån strukturell särbehandling och all form av ojämlikhet för HBTQ+-personer. Och vi vill slå hål på fördomar och stigma med hjälp av kunskap och fakta. Och det här är utifrån vår övertygelse om allas lika värde. Och vi ser det som att vi fyller ett stort tomrum. Vi vill vara ett komplement till Regnbågsfonden som gör något liknande som oss, fast de jobbar bara utanför Sveriges gränser. Och vi vill jobba innanför Sveriges gränser. Och komplement till RFSL som vi jobbar väldigt nära i de här frågorna. Och tillsammans kan vi göra väldigt stor skillnad. Och även andra viktiga organisationer som Stockholm Pride och så vidare. Och vi kommer huvudsak fokusera på att samla medel till forskning inom medicin, omvårdnad och psykologi. Och där innefattas ju den här frågan då. Så Regnbågsblod kan man säga som ett projekt som drivs av det här framtida stiftelsen då, som blir som en paraplyorganisation. Och strategin då med arbetssätt, det är ju det vi har gjort väldigt mycket och vill fortsätta göra med ideellt arbete och ideellt engagemang för att kunna lyfta frågor som är väldigt viktiga och behöver belysas. Som vi redan har börjat diskutera och tillsätta. Där det finns obundna experter som kommer rikta medlen som vi samlar in. Som till exempel vilken studie som ska finansieras. Och då är det inte vi i styrelsen som ska tycka, utan det ska finnas experter som säger att hit ska pengarna gå och kommer göra mest nytta. Och sen vill vi kunna dela ut forskningspris i framtiden. Och vi vill fortsätta ha events med samarbetspartners. Och då kommer vi in på lite mer finansiella här då. Och det är där ni också kommer in, där vi behöver hjälp att finansiera det här. Att man kan köpa ett armband där alla pengarna går till våran stiftelse. Man kan göra en insamling, en egen insamling, eller uppmuntra någon annan att göra en insamling eller crowdfunding för att kunna få pengar till det här då. Och sen så vill vi också naturligtvis ha andra typer av samarbetspartners. Och ja, det är i korta drag helt enkelt vad vi kämpar för. Och Regnbågsblod är ju våran huvudfråga, och innan den är färdig så kommer det vara enbart den vi jobbar med helt enkelt. Så stort tack för att ni har lyssnat. Värmeböljan i landet fortsätter och även idag kan vi se temperaturen upp mot 34 grader. Vi ses på Söder, du sa hon stod. Du bodde på Remish, ville en var till besvär. En take away och börja gå mot gamla stan. På 25 en sommarnatt som få ger en känsla att det bara är vi två som konstaterar varje steg vi tar. Trafiken avtar. Vi tar en boj, vad känner vi? Du så vidare. Likt din kyss mot min kind. Genom Stockholms natten vi promenerar, njuter av livet, nostalgin och skratten. Hopp jag tar inget i livet. Vid kvarteret, första kyssen, en inre känsla, en kärlek som kan gå. Genom Stockholms natten staden vi ägt upp i livet. Parker vid slottet och vi sluts upp. Samma strålar med vänner, kunstrekorden vi går. Vårt Östermalm, jag känner pulsen av harmoni. Ett glas på 2, ett glas på 3 blev 5. Dividerar taxi eller går hem. Mot bas och stan, naturlig gatan svävar fram. Trafiken avtar. Vi tar en boj var och känner vinden som vi när. Likt din kyss mot min kind. Genom Stockholms natten vi promenerar, njuter av livet, nostalgin och skratten.
Ge mig hopp i att det är inget begivet. Mitt kvarter, den första kyssen. En inre känsla, en kärlek som kan gro genom Stockholms natten. Staden är inte begivet. Min låt Stockholmsnatten som släpptes förra sommaren. Jag heter Mick, det här är Ida Berg som kör med mig här bak. Nästa låt jag ska köra är min senaste singel som släpptes för 2 veckor sedan. Den heter Se dig. Det är en låt som jag och producent Peter Frodin spelade in i hopp om att försöka sprida lite glädje, kärlek och hopp om framtiden nu under de här tuffa tiderna som vi lever i nu. Så vi tänkte bort genrer och image på artist som man vill vara eller det man vill göra. Så jag tänkte bara glädje, kärlek, hopp om framtiden. Se dig heter den här låten. Oh yeah, oh ah. Oh yeah, oh ah. Inget blir nu som förr. Sen 6 juli en törn mot dimensionernas värld. Du bringar hopp om ett liv med målen, lycka och styr. Att leva som du lär. Du visar väg mot det nya livet. Ge mig hopp och tid. När jag ser dig. Oh yeah, oh ah. Känner lyckan, kärlek till livet. Stjärnen förlorar jag för inget för givet. Ser dig. Oh yeah, oh ah. Vinden avtar, lever nu med sin. Du ger mig nya andetag, andetag. En kärlek av ett annat slag. När jag ser dig. Oh yeah, oh ah. Oh yeah, oh ah. Om nu framtiden spår en tvåsamhet som de få, som gett oss styrkan att stå. Lever här i vårt nu. En plats i hjärtat du har. För alltid vill ha dig kvar. Jag känner att du visar väg mot det nya livet. Ge mig hopp om tid. När jag ser dig. Oh yeah, oh wow. Känner lyckan, kärlek till livet. Väl förlorar jag till inget liv. Ser dig. Oh yeah, oh wow. Bilden av tar lever nu. Sinnena håller. Går ni vill ha det nära. Se mig, rör mig, kärlek så när. Tiden stannar, du ger mig liv. Se ni får ni vill ha det nära. Se mig, rör mig, kärlek så när. Tiden stannar, du ger mig liv. När jag ser dig. Oh yeah, oh wow. Känner lyckan, kärlek till livet. Yeah.
Alltså, jag ska presentera en rapport, men nu känner jag mest bara att jag vill gå på fest. Herregud, vad bra det var. Mitt namn är Jolanda, som sagt. Och nu ska ni få ta del av ett panelsamtal som handlar om denna fantastiska rapport, Trans och idrott, som kom ut alldeles nyligen. Den är gjord av Riksförbundet RFSL och handlar om, som den heter, trans och idrott. Vi kommer få ta del av gymnasten, tillika Stockholm Prides ordförande Vix, som intervjuar projektledaren som har jobbat med den här, samt några andra idrottare. I slutet av panelen så kommer Vix försvinner lite från själva intervjusamtalet, och det är för att Vix är gymnastiker, inte tekniker, så ni får förlåta henne. Okej, så bra. Varsågoda! Hej Matilda, och välkommen hit! Tack! Kan du berätta lite grann om vem du är? Ja, men jag heter Matilda Pihl och jag arbetar på RFSL och har ett stort intresse för idrottsfrågor och har sedan 2013 egentligen hållit på och funderat över det här med könsuppdelning inom idrott och sådär. 2013 skrev jag tillsammans med några kollegor en rapport som heter HBTQ och idrott. Då började liksom processen kring att tänka lite mer kring transidrott, och sen de senaste 2 åren så har jag jobbat fokuserat med det då. Men jag tänkte om du kan berätta lite mer om projektet, vad det är för någonting och hur arbetet har gått till. Projektet heter Idrott för alla kroppar, och det finansierades av Svenska Postkodstiftelsen, och projektet är egentligen ett resultat av den här andra tjocka rapporten som vi skrev, HBTQ-idrott. Då pratade vi med ungdomar inom idrotten, och så upptäckte vi liksom under det arbetets gång att vi hade väldigt svårt att få tag på ungdomar med transerfarenhet som kunde berätta om sitt idrottande. Det var ju helt uppenbart att transungdomar inte fanns inom idrotten. Alltså verkligen på den nivån. En orsak var bristen på struktur, alltså så här regelverk. Att varje ny ung transperson som ville idrotta blev som ett ad hoc-ärende. Vi tänkte så, men policy eller regelverk, det behövs typ, för att det inte ska bli så här ett nytt ärende varje gång någon försöker idrotta med transerfarenhet. Det andra slående resultatet var att det inte fanns några förebilder. När vi frågade dem som vi intervjuade i den rapporten om vilka förebilder de hade, så var det inga. Med det bagaget så var ingången i det här projektet Idrott för alla kroppar att ta fram en policy, ett regelverk som liksom kan hålla, som kan underlätta. Så att när någon vill idrotta, att det är lätt att gå och titta och säga, ja, du vill idrotta, men då går det till så här. Och sen att jobba med empowerment och förebilder då. Nu sen 2013 har det ju hänt massa saker. Nu finns det ju idrottande transpersoner till exempel. Ja. Det är ju en utveckling liksom. Vi ville lyfta eller skapa egna förebilder som är aktiva idrottare. Och vi har ju också från RFSLs sida varit ganska mycket i, alltså vi har debatterat och kritiserat och så här bråkat med idrottsrörelsen. Men ingången i det här projektet var samarbete då. Ni har ju skrivit den här rapporten då, och där finns det ju en del som också fokuserar på transpersoners erfarenheter. Kan du berätta lite kort om vad det har visat? Vi har haft en forskningshandledare som är professor i idrott, som Håkan Larsson, som är på Gymnastik- och idrottshögskolan. Så att det är liksom en semi-akademisk rapport, får man väl ändå säga. Vi har inte ställt allt för ledande frågor. Men den visar ju såklart på att könsuppdelningen är problematisk. Man vet inte vilken grupp eller vilket lag man ska kunna delta i. Den visar på att omklädningsrum är problematiskt, man vet inte vilket omklädningsrum man ska gå in i. Och sen så brist på liksom regelverk och struktur, så att man inte vet vart man ska liksom, helt enkelt. Så att språk är viktigt, problematiskt förhållande till den egna kroppen spelar in. Ja, men det är väl i stora drag vad den visar. Sen finns det några överraskande resultat, får man väl också lov att säga. Det jag tyckte det var så häftigt att läsa om också är ju just de här alltså positiva exemplen som finns runt om i communityt. Så det får du gärna nämna lite grann också.
det som är skillnaden i den här rapporten jämfört med 2013 är ju att det finns massa bra exempel och att det finns, ja men som Queersgate till exempel, som är en liksom grupp queer som skater ihop i Stockholm. Det är ju, de berättelserna är ju superpositiva och det finns massa människor som berättar om sin kärlek till idrotten. Det är inte bara så här svårt, utan det finns också massa härliga exempel. Och roller derbyn har ju liksom verkligen rockat upp som en sån där. Det skulle jag säga, roller derbyn är inte bara en idrott som tillåter transpersoner att idrotta, utan det är en idrott där man också kan stärkas i sin identitet. Jag var inne på det här med om något har överraskat. Det finns indikationer på att framförallt de som är på väg in i elitidrotten eller de som är elitidrottare skjuter upp beslutet att söka vård på grund av att man inte vill avbryta sitt idrottande. Konsekvensen skulle bli att man måste sluta med sin idrott. Alltså det, jag tänker att ni som lyssnar på det här nu en hel del kommer att tänka, vad spelar det för roll? Alltså om man lirar fotboll så här några dagar i veckan liksom, och ställer det i proportion till att få liksom allt det andra, liksom vara sig själv och få vård och allting sådär. För idrottare, och särskilt de som är på väg in eller som är elit, liksom, det är hela livet. Och ens identitet också, tänker jag, att just att jag är fotbollsspelare till exempel. Precis, exakt. Och då låter man den komma först. Det här vet vi inte så mycket om, men det är ett spår som skulle behöva följas upp. Och det andra spåret, de som deltog i den här studien, 110 personer, så det är ganska många, fick skatta sin egen hälsa, så här den sociala, fysiska och psykiska hälsan. Så vad visade resultatet, att de som idrottar skattar sin hälsa generellt högre än de som inte idrottar. Och det betyder ju, om man pratar liksom över en större population, så här på individnivå kan man ju inte säga någonting om det, men det finns, man skulle ändå vilja titta på vad idrottandet har för betydelse för gruppen. Och det här är ju, tyder ju på att det är, trots problemen som finns inom idrotten, så är det bra att idrotta. Och det tänker jag är liksom också ett viktigt argument gentemot idrottsrörelsen. För om vi tänker då att gruppen människor med transerfarenhet inte har tillgång till svensk föreningsidrott på samma sätt som andra. Och samtidigt är en grupp som, där det finns en ohälsa, så är ju idrotten en lösning. Om det fanns en del två i projektet, då skulle jag säga att den är och se till att det också finns arenor för idrottande. Jag skulle supergärna se liksom att RFSLs avdelningar började samarbeta med föreningsidrotten. För communityt så borde fokus nu vara att liksom se till att skapa möjligheter till faktiskt idrottande. Just det. Och då har ni ju, som du säger, skapat den här superbra rapporten med jättemycket liksom information och stöd till idrottsrörelsen. Och då blir jag lite nyfiken på vilka reaktioner har ni fått ifrån till exempel Riksidrottsförbundet och specialidrottsförbunden och sådär? Nu har jag jobbat så himla länge med den här frågan också, så att jag har faktiskt möjlighet att göra en jämförelse över tid. Och för 10 år sedan så var det ändå så här, när man sa att ja, vi måste jobba med transidrott. Transport måste vi notera. Alltså, det var som att folk inte förstod frågan överhuvudtaget. Och det är så stor skillnad. För de senaste 2 åren så har vi i princip bara fått positiva reaktioner. Och det som har varit så fantastiskt är att de flesta specialidrottsförbund som vi har kommit i kontakt med, de hade liksom själva redan identifierat den här frågan som något de måste jobba med. Så att när vi approachade dem och sa, hej, vi har ett projekt, vi håller på att skriva policy för svensk idrott. Ja, kan vi få vara med? Vad härligt. Så här, vi har massa idrottare som vi måste liksom ge ett svar till. Och vi vill ge ett bra svar och vi vill skapa liksom bra struktur och sådär. Så att det har varit långt över förväntan. Sen finns det alltid liksom så här dåliga exempel där det inte har funkat. Men överlag så har liksom engagemanget och viljan till förändring varit jättehög. Sen finns det en
jättesvår del av idrottsrörelsen att jobba med. Mm. Och det är antidopingarbetet. Där har vi har inte hittat någon bra generell lösning för liksom elitidrottare. Och jag känner fortfarande efter 2 års arbete med det här att jag inte har något bra svar. Alltså, det är många som hör av sig. Jag är elitidrottare. Jag vill börja på testo. Vad ska jag göra? Vad kommer hända nu? Och det finns en del i rapporten kring det här också. Men jag tycker fortfarande själv att det är väldigt otydligt och svårt. Men förhoppningsvis tänker jag att det kommer mer, vad ska man säga, liksom, press underifrån också på att fler ska jobba på att hitta lösningar på det här. För när alltså breddidrotten och ungdomsidrotten blir mer inkluderande, så kommer det bli ännu fler idrottare om ett par år. Liksom där det behöver komma fram en lösning. Ja. Och det är faktiskt också, min inställning har på något sätt blivit så under de här åren också. Vi har ju liksom, det finns ju policy på olympisk nivå till exempel, som vi har översatt till svenska och som väldigt många förbund liksom på något sätt måste förhålla sig till, eftersom deras internationella förbund har liksom skrivit under på den. Så det är viktigt att man känner till den. Men vårt perspektiv har ändå varit att så här börja med barnidrotten och sen breddidrotten och sen får elitidrotten. Vi har jobbat med policy kring det området och vi kan ge en del svar där. Men jag tror precis som du säger att det här trycket underifrån måste också finnas. Det behöver bli lite större. Och jag förväntar mig, precis som du säger, att det kommer att bli det ganska snart. I hela det här arbetet är jag också lite nyfiken på om du kan säga någonting som har liksom berört er mest. Ja, en av förebilderna var ju Julle, en väldigt liten fotbollsspelare, ett barn. Och jag tänker att hans berättelse, det är väldigt svårt att inte bli berörd av den. En 8-åring som blev utkastad från sitt fotbollslag. Men som sen fick börja spela igen, många turer däremellan. Men det är ju... Och det här nu svarar jag personligt, så att det här handlar om mig som person och inte så här som RFSL då. Men jag har också 2 små barn och det är många föräldrar som har hört av sig, framförallt mammor, som är liksom som beskriver hur de liksom har kämpat för sina barn och att så här, nu äntligen så vet jag liksom vad som kommer att hända med mitt barn. Eller så det har skapat liksom ett utrymme för mitt barn att idrotta. Mm. Och det är ju någonting särskilt med liksom barns här glädje och engagemang och så här viljan. Och att få ha varit med och bidra där, det är faktiskt, det känns stort. Mm. Vi sprang ju Run for Pride. Och då var det första gången det fanns en könsneutral klass. Så jag hade ju feber och allting, men jag ville verkligen springa det här loppet. Och då var det ju så få personer som sprang, så jag kom ju på prispallen fast jag hade feber och gick. Men jag grät verkligen halva varvet för att det var så mäktigt att liksom kunna tävla i en könsneutral klass för första gången. Och jag tänker att det kommer komma så mycket sådana fina ögonblick för många idrottare framöver, liksom tack vare att idrottsförbunden påbörjar det här viktiga arbetet. Men jag tror det, och det är liksom så här, det spänner över så många olika områden också. Alltså jag får så här gåshud när du berättar, för att vi har ju mött den känslan hos många idrottare liksom, och det har verkligen varit fantastiskt. En person deltog i ett väldigt hårt lopp i Sverige iklädd. Vi har ju tryckt upp t-shirt där. Det står idrott för alla kroppar på sig där, RFSLs logga och sådär. Och hon deltog i det loppet. Hon är själv inte transperson, men hade liksom på sig den för att synliggöra projektet och sådär. Och efter loppet som varade, jag vet inte, kanske 15 timmar eller någonting sånt, så kom chefsdomaren fram till henne och ville prata med henne. Och hon blev jättenervös. Hon bara, gud, har jag fuskat? Eller liksom, vänta ifrån mig mitt resultat nu. Men då sa chefsdomaren att så här, hon hade följt den här personen under hela loppet. Och ville uttrycka sin tacksamhet. För hon hade ett barn hemma med transerfarenhet.
som hade det svårt inom idrotten. Och då tänkte jag så här, för jag har också sett på sig elitidrotten och tävlingsidrotten som så här, nästan som ett hot, eller du vet så här, det är det här som håller tillbaka, det här är det som är svårt. Men det här var liksom chefsdomaren. Och jag tänkte att så här, hon hade ju sitt incitament till att liksom vilja ändra regler och liksom öppna upp för, ja, men kanske könsneutrala klasser eller andra lösningar liksom. Och att den här synligheten, den har liksom öppnat för berättelser som vi nog inte hade fått annars. Transpersoner och intersexpersoner finns ju överallt. Mm. Men jag har kanske inte trott att det går att påverka eller förändra. Fokus för den här programpunkten är ju just riktad mot vårt community. Så jag är lite nyfiken på hur tänker du liksom att communityt kan använda ert arbete och den här rapporten? Målgruppen för projektet var ju inte communityt, utan det var ju idrottsrörelsen, för vi tänkte att det är de som måste liksom bära den här frågan och ta ansvar för att ändra policy och så. Och sen har det ju liksom kommit fram massa individer ur communityt som också vill liksom jobba vidare och bära frågan och så. Och jag tänker att det finns så många olika sätt att påverka på. Men ett som är väldigt enkelt, det är ju att lämna en motion till den lokala föreningen. Och om man tycker att det är svårt eller komplicerat, så finns det en mall på RFSLs hemsida som man kan ladda ner, som är en motionsmall. Sen tycker jag också att så här synlighet är viktigt, så att om man orkar liksom, så ja, så här, dela din egen idrottsberättelse, för den inspirerar andra. Jag tänkte en sista fråga, om det är någonting ytterligare som du skulle vilja säga till den personen som vill jobba med att förändra sin idrott eller sitt lokala gym eller liknande till att bli mer inkluderande? Ja, men jag tänker så här, använd den mallen som finns, och sen så såklart rapporten kan man ju alltid använda och liksom ge till de som har möjlighet att fatta beslut och sådär. Sen så är det som svårt att ge ett generellt råd, tycker jag, för att det är så olika hur stark man är och det ser så olika ut liksom på olika delar av landet och vilken idrott du tillhör. Jag menar, är du så här en framgångsrik elitidrottare, så här, ta gärna ditt ansvar och så här, stå upp för frågan. Bor du på en liten ort och går till ett gym där du redan har blivit utsatt för liksom någon form av transfobi eller liksom, då tänker jag att man inte nödvändigtvis behöver bära frågan själv. För att jobba med förändring, det kan ju också göra, alltså man jag tänker så här, många idrottare som vi har träffat under projektets gång, de har liksom inte alls haft koll på regelverk eller så, utan de vill ju bara idrotta. Det är också ett väldigt stort ansvar att lägga på typ den idrottande tonåringen. Du ska idrotta och prestera, men du ska samtidigt också förändra regelverk. Jag tänker att så här, ta hjälp av andra. Den som är nyfiken då på vart går det att liksom läsa mer om det här och ta del av rapporten och sådär? Ja, men på RFSLs hemsida, där finns allt. Det finns väldigt mycket material där. Och det finns också, det är inte bara rapporten, där finns det också, man kan till exempel hitta transkalendern för 2021. Den vill jag verkligen rekommendera. Det är liksom en hel kalender med en ny idrottare med transerfarenhet för varje månad. Så den kan man ju faktiskt köpa och ha hemma på sin vägg. Och sen så finns ju alla policydokument och sånt där, och motionsmallen finns. Men det finns också berättelser från enskilda idrottare, skatare, klättrare, triatleter, kampsportare och så vidare. Så att, där kan du också hitta lite så här inspiration och pepp, och även lite filmer och sådär som man kan titta på och låta sig bli inspirerad av, helt enkelt. Men då säger jag stort tack till dig, Matilda, för att du kunde besöka oss. Vilken timing. Tack själv. Hej och välkomna. Jättekul att ni vill vara med här. Alla fantastiska idrottare som jag har bjudit in. Vi ska prata lite grann om träning och idrott och att vara transperson. Jag skulle vilja börja med att ni berättar lite grann om er själva. Lite idrotts- och träningsbakgrund, både tidigare i livet och hur det ser ut idag. Ska vi börja med Jonas? Jag heter Jonas Arvidsson och jag är inlinesåkare. Och jag började åka inlines 2007 i Team Rollerblade i Karlstad. Och
och tävlade fram till 2015 och var väl vad man kallar elitmotionär. När jag kom ut som trans så kände jag väl att det blev ganska jobbigt och ha på mig dräkten under en tid och började dra mig lite mer för att gå på träningarna. Så det blev inte så mycket under något år och jag har dessutom fightats med en ätstörning. Så efter 2015 har det inte blivit något mer tävlande tyvärr. Men jag har fortsatt att träna för mig själv och har kört mest landsvägskörning. Men min främsta merit är att jag har tagit ett silver på SM, på maraton SM. Coolt. Imponerande. Maraton SM. Det är fan grymt. Ja. Vi fortsätter med dig då, Isa. Ja, Isa. Bågskytte pysslar jag med på elitnivå. Har internationella starter. Har väl skramlat ihop några lagguld och några individuella SM-medaljer. Så det är jag. Har tävlat sen, på elitnivå sedan 2014. Och tränat bågskytte hela livet. Och ja, det är väl typ jag. Mm. Härligt. Och så har vi Andy kvar. Ja, absolut. Ja, men boxning och basket. Jag började med basket på gymnasiet och tränade ett par år. Och sen var det då boxningen som... ja, men det var en sport som jag verkligen... Jag hade alltid liksom velat hålla på med boxning och... ja, men fick väl inte riktigt så här tummen ur och så. Men ja, jag fick något infall så där vid 20-21 års ålder och... ja, men började. Så att jag var en sen bloomer, men... nej, men det är verkligen det är jag glad för att det är en sport som jag har hållit på med nu i 10 år mer eller mindre. Så att, Yes. Så då har vi ganska blandade, spännande erfarenheter. Härligt. Idrotten idag, om vi tänker den organiserade idrotten under Riksidrottsförbundet, föreningsidrotten, elitidrotten. Det finns ju en hel del att göra där, som också den här rapporten som Matilda har berättat om belyser. Jag tänkte fråga er vad ni ser som det viktigaste som behöver förändras just inom den organiserade idrotten. Vill Isa börja kanske? Mm, det jag skulle vilja se förändras är framförallt mentaliteten eller kulturen på den lokala föreningen. Och det tittas väldigt mycket på att man ska utbilda ledare i frågan. Ledarna ska lära sig vad transpersoner är för något och vilka behov som finns och alltihopa sånt där. Men jag ser det lite längre. Det är som så att det är inte ledarna som bygger föreningskulturen. Det är personerna i fråga som är förebilder för de yngre i den yngre generationen. Mm. Så att vi behöver titta på att utbilda och lära förebilderna vad transpersoner är. Vad det handlar om, vad man behöver göra och tänka på för att man ska uppfattas som en reko idrottare. Mm, just det, så att mer fokus på de aktiva helt enkelt. Mm. Det är från den samlingen av människor som vi plockar nästa generation ledare. Mm. Så att om vi stoppar ner den så kommer vi få en bättre kultur för transpersonerna ganska fort. För att vi får en ökad förståelse och den tar de med sig till sin del när de kliver in i tränardelen. Mm. Och kan på det viset då föra den kulturen vidare. Just det. Jag tänker, Jonas, vill du fylla på? Jag vet att du har ett väldigt engagemang just för barn- och ungdomsidrotten också. Ja, jag är lokalgruppsledare för Transammans Värmland där jag bor. Men jag har också deltagit på några transkollo som RFSL Ungdom och Transammans ordnar tillsammans. Och det brukar alltid komma upp i föräldrarnas samtalsgrupper just det här med att börja på någon träning och... hur ska det bli med personnumret när man registrerar sig och är det blandade grupper eller måste man välja vilket lag om man ska vara med i kille- eller tjejlaget och får man lov att välja eller blir man placerad där tränaren tycker att man hör hemma. Sådana orosfrågor, liksom, det är ganska onödigt. Man skulle kunna gå ut med tydlig information på sin hemsida om idrotten och eller i andra informationskanaler där man berättar om sin klubb eller förening. Att man välkomnar transpersoner och att alla verkligen är välkomna. Och har man gemensamma grupper
fotbollslaget till exempel, så kan ju också icke-binära känna att de kan komma dit utan att de behöver vara någon konstig person som inte passar in någonstans. Liksom. Mm. Så fler barngrupper bara och inte uppdelat överallt skulle vara en lätt grej. Ja. Du har berättat för mig om ett lokalt exempel som ni har som jag tyckte var så kul att höra om. När de jobbar lite så här, vill du dela med dig av det? Ja, det finns här i Karlstad så finns det en förening som heter Karlstad Lek och Sport. Och vad jag känner till så är det väl mestadels ungdomar och vuxna som är med i den. Men det är helt enkelt, de hyr en gympasal och idrottar tillsammans. Och alla får vara med. Och det är inga tävlingar utan det är liksom idrott och glädje och gemenskap som är huvudsyftet med den. Mm. Det där tycker jag, det där tycker jag är jätteviktigt. Mm. Du föder idéer i min kreativa del av hjärnan. Jag tar med mig den där. Jag tänker, Andy, vad ser du som det viktigaste inom just den organiserade idrotten och jobba med eller förändra? Mm. Ja, men jag tänker att tillgängligheten, det är ju både Isa och Arvid inne på. Så att det är ju, ja, det är ju liksom en mångfacetterad fråga. Det handlar dels om, ja, men man kan väl säga det är en tillgänglighet att det finns kunskap hos den som liksom som är utbildad eller som den som håller i gruppen såklart. Ja, men könsblandade grupper och så vidare och så. Men det jag tänker är nog att man måste ju kunna liksom komma in och, ja, men få utöva träningen, att få alltså allt med omklädningsrum och liksom upplevelsen av trygghet och så. Att det är på något sätt den tillgängligheten som jag brinner för. Jag tänker att det är viktigt också att man säger att, eller att man är medveten om att detta är inte ett problem som uppstod med att RFSL eller Stockholm Pride eller Transhälsan eller Transammans började titta på frågan, utan det är ju någonting som vi som är idrottat har vetat i åratal och generationerna före oss. Så att ja, så att man inte tror att det är någonting som kom fram med liksom en rapport just nu, utan det, menar, det är en fråga som alltid har funnits där. Mm. Att det är problem med att känna sig trygg i rummen. Jag känner ganska mycket ödmjukhet inför de aktivister som har funnits tidigare och ja, men föregångarna. Jag tänker bland annat på Kian Sigge och ja, det finns ju såklart fler, men det är väl en av de personerna som jag har inspirerats mycket av. Mm. Min personlig tränare också, va? Mm. Ja, men precis, och började driva Transform i början av 2000-talet och så. Så att det blir ju lite att det vi gör uppfinner hjulet igen. Mm. Och det är väl kanske också därför vi inte ser just de veteranerna aktiva nu. För de har ju redan gjort det här. De har redan liksom drivit det här och tagit det här stora lasset. Och sen kommer vi med en ny generation. Så att det har jag tänkt på ganska mycket. Att det är lite tråkigt när såklart har vi kommit långt. Och såklart fanns det frågor som inte kanske drogs vid den tidpunkten. Men jag kan tycka att det är lite tråkigt att att vi inte har kommit längre på något sätt. Det jag ser nu, det är väl kanske skillnaden då i den stora mängden transpersoner och cispersoner som jobbar tillsammans. Så att den stora vinningen just nu är väl att cispersoner är intresserade och med på tåget. För så var det ju säkerligen inte i samma utsträckning vid den tidpunkten när han jobbade liksom. Jag skulle vilja fortsätta lite med dig, Andy. Du har ju jobbat med ett jättekult och väldigt viktigt projekt när vi nu har pratat, kommit in lite grann på det här med förebilder. Du har jobbat med transkalendern. Vill du berätta lite mer om det? Mm. Jo, men alltså, upprinnelsen var väl så att jag pratade med Matilda som hade fått pengarna då för Idrott för alla kroppar-projektet. Och ja, någonstans så kände jag bara så här, men jag ska med till varje pris. Liksom. Det här är min fråga, det här är vår fråga. Liksom. Så att jag funderade ganska så här, ja, men länge och så här bra på, ja, men vad skulle jag vilja göra? Fick förmånen att få liksom fria tyglar och med lite så, ja, men liksom inspirationsgrejer, vi bollade lite så där. Så kom jag fram till liksom att nej, men jag vill skriva och sen så vill jag göra ett bildprojekt. Och
det som är så tacksamt med en kalender på något sätt, det är ju att det är liksom samtidigt som att det är liksom en ja, vad ska jag säga, det är ju en produkt, liksom den är säljbar, den är gångbar och så, men det är ju samtidigt någonting som också är så himla vedertaget i sportvärlden. Så att på något sätt så kände jag att jag hade hittat på något sätt så här, ja men verkligen the best of two worlds, att både använda någonting som vi har gjort tidigare, jag menar transkalendern för RFC Stockholm, men också någonting som en idrottskalender som är liksom någonting som faktiskt är ja, en vanlig grej inom sportvärlden eller så där. Mm. Så att Om vi ska göra lite reklam då, den som vill ha den här kalendern, hur får vi tag i den? Ja, men den finns på transbutiken.se. Det är bara att googla. Det borde komma upp. Den kostar 249 kronor och lite frakt på det så där. Men nu känns det allting som historia, höll på att säga. Nej, men det har varit väldigt mycket jobb och så. Det är nästan 18-19 månaders arbete med från liksom pitch till färdig produktion. Just det. Den blev verkligen jättefin. Ja. Ja, jag kan bara hålla med. Förlåt, vad sa du? Jag kan bara hålla med. Väldigt bra. Jag väntar på mitt exemplar. Ja. Okej. Vilken månad är du då, Issa? Jag kommer inte ihåg. Det är mars, va? Ja, det är mars. Ja, precis. Ja. Det är jag som ska... Ja, precis. Mars är det. Ja. Köp kalendern snabbt allihopa så får ni en månad. Nej, men jag var lite nyfiken också, Jonas, utifrån att du har jobbat med alltså de här lägren och det. Vad är dina erfarenheter av liksom, alltså vikten av förebilder för barn? Lägren är helt fantastiska för de som får vara med. Både för barnen och för deras närstående som följer med. För alla som är ledare på kollot är transpersoner. Och sen är ju alla barnen trans. Så föräldrarna är i minoritet. Just det. Så rollerna blir liksom ombytta. Men det är helt fantastiskt att se. Alla barn blir indelade i små grupper. Och varje har två stycken ledare. Och de här ledarna blir ju jättestora förebilder för barnen. Och de växer under det här kollot. Det är helt fantastiskt att se hur de får nya vänner. Och hur de... Ja, hur det slutar med autografer och allt möjligt till ledarna. Nej, men det är jätte... Alltså det går inte att beskriva om man inte har varit med på någonting sånt här. Föräldrarna är också så otroligt tacksamma för att deras barn liksom trivs och har det fint. Liksom. Att allting behöver inte vara så himla krångligt och svårt. Utan det kan vara så normalt och vanligt. Mm, just det. Ja. Det är det vi skulle vilja applicera, tänker jag. Alltså på gym och... Mm. Ja, precis. Det behöver inte vara så svårt. Nej. Jag var med på ett av de första lägren som Transammas arrangerade. Det var här ute på Ekerö, eller i Ekerö kommun i alla fall. Och var med och sköt lite bågen med barn och vuxna och föräldrar. Och se barnen liksom, att från början knappt inte ens våga kliva fram till att kanske bara efter en kvart, 20 minuter, faktiskt bara stå där och öser pilar mot måltavlan. Och deras föräldrar liksom har återkopplat, och jag har sporadisk kontakt nu, och det var, kan det vara ett par, tre år sedan som jag gjorde det där de kommer tillbaka och liksom bara bekräftar hur viktigt både lägret och det var att barnen fick faktiskt idrotta med någon som är mer som dem. Precis, väldigt liksom trygg och fin introduktion. Jag tyckte, Isa, du har ju varit ganska offentlig, blivit det som transidentifierad idrottare i media och liksom i RFSLs rapport och liknande. Mm. Ja. Vad är det som fick dig att bli offentlig? Jag är en sån här person som är väldigt svart eller vit. Det är fullt ös eller ingenting alls. Och jag gjorde ju valet att... ändra kom jag ut, eller också så avslutade jag mitt liv. Det var de två valen jag stod inför. Och jag valde att försöka komma ut. Jag togs emot väldigt, väldigt väl, över min förväntan. Jag tänkte liksom att jag kommer ut på nyårsafton. Det måste ju vara jättebra.
Mm. För att alla måste ju vara upptagna med att fira nyår och hantera sina vänner. Jag hade fel. Folk hade uppenbarligen väldigt mycket tid att diskutera och prata och peppa under den här. Så att min den nyårsafton, den bestod av konstant chattande i ungefär 11 timmar. Sen orkade jag inget mer. Då stängde jag ner. Jag gick och la mig före midnatt. Så det var rätt skönt. Och uppenbarligen så gick det rätt bra, för jag lever än idag. Jag tänker därifrån då och komma ut till att ta steget att verkligen bli liksom publik. Mm. Det är som sagt allt eller inget. Mm. Jag stack ut redan då. Jag hade faktiskt inte riktigt koll när jag kom ut vad min identitet var. Det jag visste var att det inte är man. Just det. Så långt visste jag. Och jag började finna mig, eller hade funnit mig rätt väl med att vara icke-binär. Mm. Så att jag tog ju den flaggan på mig. Och det är inte förrän under min könsutredningsperiod som jag faktiskt har landat till 100% i det kvinnliga. Och det är, nu är det ju fantastiskt. Det var 100 gånger bättre att vara icke-binär än man. Men det här är bara helt fantastiskt. Och nu när jag dessutom har fått min diagnos, och nu börjar man se så här, neråt, alltså trappa neråt. Det börjar gå åt rätt håll, så att det är rätt trevligt. Och den kunskapen tänker jag blir väldigt viktig också för idrottsrörelsen att ha. Mm. Att det är inte så att du liksom kommer ut som någonting och så behöver det vara statiskt så hela livet. Precis. Det ändras verkligen, och den flexibiliteten, att den måste finnas. Liksom. Ja. Så att googlar man mitt namn, så att ja, då kommer du se väldigt mycket från media med Isa som icke-binär. Som MTF, ja, det är ju bara det är ju senaste 2 åren. Eller hur länge? 3? Jag vet inte hur länge jag har legat i utredning. Men ja, där någonstans är det i alla fall. Jag tänker, vi börjar närma oss slutet på våran tid här. Jag skulle vilja avsluta med att få era tips till den som sitter hemma och är sugen på att börja träna. Skulle Andy vilja börja? Ja, men absolut. Jag vill också bara säga att jag träffade ju på Isa via media, eller hur man nu ska säga, upptäckte Isa via media. Så att det gör ju skillnad. Och ja, det är en svår fråga. Nej, men stålsätta sig, ta med en kompis, gör det bara. Eller kanske ha en plan A, B och C. Funkar inte i klubben, gör det själv på något sätt hemma. Testa, ja, men kanske det, testa flera saker samtidigt och sen utvärdera vad var bra, vad var dåligt. Sådär. Och ha liksom alltid med känslan att det är ju lättare sagt än gjort kanske, men att det är inte fel på dig, utan det är liksom verkligen, ja, att ta reda på var finns det människor som accepterar mig. Snarare än liksom någonting som har med själv att göra. Utan ta reda på var det finns schysst folk, helt enkelt. För att det är dem det handlar om, inte dig. Liksom. Just det. Jonas, vill du fortsätta fylla på? Jag tänker väl någonstans att det man brinner för, det ska man göra. Det går inte att hitta på någonting man tänker att man ska, det här kommer jag kanske tycka är kul, utan är man sugen på någonting så prova det och se om det funkar. Och finns det en transsammansförening eller en aktiv RFSL-förening, så kanske det finns någon kompis där som också har lust att göra samma sak. Och då kan det kännas lite lättare att komma iväg och kanske också, ja, visa upp för föreningar att, ja, men hej, nu kommer vi, liksom, vad har ni att erbjuda oss? Mm. Det är inte självklart att det är liksom, som Andy sa, att det är man själv som ska anpassa sig, utan det kanske är föreningen som behöver öppna upp för att alla ska känna sig välkomna. Mm. Absolut. Isa, vad har du för tips? Jag skulle säga våga ta hjälp. Jag står jättegärna till tjänst att hålla utbildningar för föreningar, att så här funkar det. Att hur man gör för att skapa verksamheten och hela den här biten. Mm. Jättefint. Det var jättekul att få prata lite med er om de här viktiga frågorna. Så stort, stort tack allihopa.
Hej, Sylvia heter jag. Det är inte sommar nu, men förra sommaren skrev jag en låt som heter Sommartid. Som handlar om att ha väldigt blandade känslor om en årstid som vi svenskar annars älskar. Här kommer den. Säg, har du tänkt på oss något mer? Eller har du kärat ner dig i honom? Kan inte fokusera alls på han som ligger här bredvid mig på honom? Som att jag lovat bort mig själv, går och väntar på att du ska ångra dig igen. Fast jag vet att vi är trasiga, vill jag bara kasta allt och laga oss igen. Jag har inga färger kvar, jag har bara gråa dagar. Hatar fucking sommartid, tänker bara på ett annat liv, ett annat vi. Ett fel sms ibland som dagen efter saknar mening. Säger jag hatar att du skriver, men jag älskar att du bryr dig. Som att jag lovar bort mig själv, går och väntar på att du ska ångra dig igen. Ångra dig. Fast jag vet att vi är trasiga, vill jag bara kasta allt och laga och se. Det var Sommartid som finns på min Spotify, Sylvia heter jag. Jag tänkte också köra min nästa singel För sent att säga, som kommer nu på fredag den 5 mars. Så håll ögonen öppna. Vi delar samma stad och samma känslor. Så vem ska läka först igen? Jag har så ofta undrat hur du känner. Nu kan jag fråga äntligen. Öga mot öga efter så lång tid. Har övat och övat på hur det skulle bli. Men nu när vi står här, jag kommer bara på sånt som är för sent att säga nu. Är för sent att säga nu. Sånt jag borde sagt förut. Som är för sent att säga nu. Finns inget slut på saker som du ångrar. Och sett du jobbat på dig själv. Du drömmer om att börja om från början och glömma vad som hände sen. Efter så lång tid har övat och övat på hur det skulle bli. Men nu när vi står här, du kommer bara på sånt som är för sent att säga nu. Som
är för sent att säga nu. Som du borde sagt förut. Som är för sent att säga nu. När du ser ut som du ser ut nu. När du rör mig som du gör nu. Fast jag försöker blunda. Kan inte hjälpa undra. För det känns som förut. När du rör mig som du gör nu. Fast jag försöker blunda. Kan inte hjälpa undra. För nu när vi står här. Vi kommer bara på sånt. Som är för sent att säga nu. Som är för sent att säga nu. Sånt vi borde sagt förut. Som är för sent att säga nu. Det är för sent, det är för sent. För sent att säga nu. Som är för sent att säga nu. Sånt vi borde sagt förut. Som är för sent att säga nu. Tack så mycket. Hej, jag heter Emilia Wikström Melin och jag är sammankallad i Stockholm Prides valberedning. Som Vix redan har nämnt så är Stockholm Pride en ideell förening där medlemmarna väljer vilka som ska sitta i styrelsen till exempel. Och det är där valberedningen kommer in. Om någon vecka, den 20 mars, kommer Stockholm Pride årsmöte. Och på det årsmötet så ska vi i valberedningen lägga fram ett nytt förslag vilka som ska sitta i styrelsen. Därför vill jag uppmana just dig som tittar att ta chansen att kandidera. Att titta i Stockholm Prides styrelse är kul, stundtals utmanande, men är också en erfarenhet för livet. Jag har själv gjort det och jag ångrar inte det en sekund. Vill du veta mer om hur man kandiderar eller kandiderar så kan du hitta mer information om detta på Stockholm Prides hemsida, Facebook eller Instagram. Men glöm inte att imorgon den 28 februari är sista dagen att skicka in din kandidatur för i år. Så jag hoppas att många av er tar chansen och att vi i valberedningen får lite att jobba med så vi kan lägga fram ett bra förslag på ny styrelse till årsmötet. Nu har jag också fått chansen att presentera nästa programpunkt och det är en video om Stockholm Prides solidaritetsarbete. Bland annat kommer man kunna chansen att köpa ett sånt här solidaritetsarmband där pengar går till att stötta Pride-festivaler framförallt i södra och sydöstra Europa. Länder som kanske inte har samma möjlighet som oss att bedriva Pride-festivaler. Men en liten del av intäkterna går också till Stockholm Prides arbete så att när den här pandemin är över att vi alla får chansen att mötas igen på Östermalms IP. Nu kan du vara med och stötta Stockholm Pride och Pride-organisationer internationellt genom att köpa Stockholm Prides solidaritetsarmband. Stockholm Pride har med åren utvecklats till en folkfest och manifestation för kärlek, respekt och för allas rätt att vara sig själva. Vi har kommit en bit på vägen i Sverige och därför lyfter vi blicken. Solidaritetsfonden startades för att skapa en möjlighet att bidra med stöd till Pride-arrangemang internationellt. Fonden hjälper och stödjer Pride-festivaler att ta plats i det offentliga rummet och därmed synliggöra HBTQI-personer i samhället. Genom att köpa vårt armband stöttar du Stockholm Prides fortsatta verksamhet, men framförallt stöttar du den globala Pride-rörelsen. 30 kronor per sålt armband kommer i år via fonden stötta Ljubljana Pride i Slovenien och olika Pride-organisationer i Ungern och Polen. 15 kronor per armband går till föreningen Stockholm Prides fortsatta arbete att utveckla Skandinaviens största Pride-festival. Sedan starten har fondens fokus varit att ge stöd till Pride-arrangörer och Pride-festivaler i östra och sydöstra Europa. Warszawa och Zagreb Pride samt Sankt Petersburg Queer Festival är några av de första mottagarna av stöd ur fonden. Och de senaste åren har bidrag även getts till Pride-arrangörer och festivaler i Bratislava, Budapest, Sofia, Tbilisi och Sarajevo. Tack för att du vill vara med och stötta. Mer information om fonden och var du kan köpa armband finns på vår hemsida www.stockholmpride.org.
Bridges. Inte bra för någon, ville behålla dig som vän, men det kändes som vi hade något på G, så jag sa det rakt ut. Ville bygga på något nytt innan känslorna dör ut. Ingen har tid för långa relationer, så chansen att få dig var du en på miljonen. Du sa att du var okej, fast du visar något annat. Och inombords höll vi båda andan. Vad hände mellan oss? Vi som pratade om allt. Och nu fick jag mitt skratt, för jag ångrar vad jag sagt. Jag väntar med att svara, jag ville bara dra. Men även när du frågar sa jag inte som det var. Så vi duckar för varandra, ingen frågar hur jag mår. Fast i våra mån, hur kan vi gå vidare? Men veta var det står, baby, kom och ta mig nu. Låt mig sväva på ditt mån. Jag ville be dig gå. Inte bra för någon, men ändå stod jag kvar. Ville se mig om. Snälla låt mig vara, men håll mig hårt. Så håll mig. Även om jag visste att vår vänskap tagit slut, så försökte jag med allt, men du sårade för djupt. Jag var fast i min vardag, rädslan att vara själv. Ja, jag ljög för mig själv, ville börja om igen. Minns första gången som du låg mot mig. Vad som hände i min kropp när du tog på mig. Du höll mig nära, men ändå långt ifrån. För när sanningen kom fram blev du plötsligt svår att nå. Så livet passerade som det vore i en stund. För jag försökte reagera, men pausade en stund till. Vägra acceptera, men sa inte någonting. Ingen våga, för jag vet det satt långt in. Det sa allting, det sa mer. Som inte gav oss något, men jag kan dö för oss. Jag ville be dig gå. Inte bra för någon, men ändå stod jag kvar. Ville se mig om. Snälla låt mig vara, men håll mig hårt. Så håll mig. Jag ville be dig gå. Inte bra för någon, så håll mig. Om jag stannar kvar, ja, finns det någon, så håll mig. Ja, finns det någon, så håll mig. Kanske finns det någon. Så håll mig, ja. Jag ville be dig gå. Grymt! Då kör vi nästa låt som heter Kärlek till hat. Drömmen försvann med en torkad tår. Jag var förlorad igen, precis som delar mina ungdomsår. Vem du älskar, så var det aldrig jag. Den falska illusionen som inuti mig skar. I mitt brustna hjärta, vassa skärver, krossat glas. Orden du sa, hjärtat i extas. Det var vi två, och det skulle förbli. Du sa ju att jag alltid skulle vara en del av ditt liv. När det kändes jobbigt skulle jag blunda en stund. Jag skulle fly med dig i vardagen för att finna mitt lugn. Minns alla ord som du en gång sa. Jag älskar dig alltid oavsett vad. Bristen på vår kärlek var inte det som tärde. Jag vet du aldrig uppskattar mitt verkliga värde. Men min kärlek för dig har aldrig någonsin varit skör. För jag lämnade allt och hela världen utanför. Jag är desperat nu när kärleken blivit till hat. Jag är förlorad igen. Jag känner mig svag nu när
där kärleken blivit till hat. Jag är förlorad igen. Jag var förlorad igen och vi hade vår chans. Men nu desperat efter en idlig romans. Watch on fire så satt parfymen kvar. Känslan av lyckan som den en gång gav. Men jag lärde mig hur från mål till dur att bara acceptera att du rivit min mur. För vi lever skilda världar, vi lever egna liv. Men jag brottas nu med mig själv för att jag en gång varit fri. Nu sa jag att jag aldrig skulle ha en särskild plats. Men någonstans i ditt hjärta så kände jag mig falsk. Finns det inget bra i relationen jag passerar? Är alla som oss är jag inte intresserad. Du ville inget illa men var fruktansvärd ibland. Känslan som förvandlade ett varm blev till kall. Men ingen kan ta det från oss eller också var det bara ord. Nakna känslan när vi älskar, när vi kommer så vi ihop. Tack snälla. Tänkte köra min sista låt som heter Rosa blod, som är en ny låt. Den släpptes den 19 februari. Många undersökningar visar att var tredje transperson överväger att ta sitt liv. Kalla mig drottning, kämpa för mitt land. Pennan är pressad, jag är rappen Sean Dark. Långt ifrån tronen men sakta tar jag mark. Beredd för att falla på att jag min namn. Kalla mig krigare som tar vad jag vill ha. Rör mig som en tiger, duckar för ditt hat. Bärs dem i silverkrona, visa mig respekt. Höj upp bara rösten, rätt ska vara rätt. Ett öga för ett öga, en tand för en tand. Ni ber mig backa bak, vi tar två steg fram. Krigare död, det är det ni kallar värdighet. Folk är på min sida, det är ingen jävla självklarhet. Ensam som en ensam värld, ingen annan står bredvid. Höj upp fanan högt, för den som inte orkar mer kommer kriga hårt. Ni vet att jag kan, kom ihåg mitt namn. Gör mig friare, inombordskrigare. Dagens politik skickar oss bara vidare. När ska ni få fortsätta hårt mot hårt? Markera för mitt folk, visa ingen nåd. Ni sätter våra kön, ni kallar oss för namn. Vi kämpar för vår sak, håller svärdet i vår hand. Jag hör vad ni vill säga, men glömmer vad ni sa. Jag gör det för ett land, så back eller dra, det är den. Om du bara visste vad som sades för vem. Samhället som inte ville ta ansvar. För att vildarna har vänt till den. Vem skyller vi på sen? Jag som du trodde vi hade sett. Högst upp på tronen, kvinnan hon har makt. En för alla, badja min namn. Med kunskap så också ändras attityder. Attityderna som är svårast att ändra på. Vi kan ändra hur många lagar som helst om vi ändå inte ändrar attityderna, attityderna. Hur ska man känna mening med någonting om man inte finns? Rich heter jag och jag finns på Spotify. Hej, Jesper heter jag och är kassör i Stockholm Pride. Jag vill dela med er ett kort minne och det är när jag första gången såg Stockholm Pride och paraden
Då var jag inte så gammal och tyckte att det här var jättespännande. Och helt plötsligt så kom en enorm flagga fram i paraden. Och efter det så kom det som jag tänker presentera nu. Och det är stolta föräldrar. Och jag är så stolt över att vara just kassör i Stockholm Pride och få vara del av detta. Så med dessa ord så vill jag bara hälsa stolta föräldrar välkomna. Hej, vi kommer från Stolta Föräldrar och är jätteglada att vi får vara här idag. Det känns jättebra. Jag heter Malin. Jag är mamma till Frej som är min transson som är 20 år. Mm. Jag heter Mats och jag har en dotter som är lesbisk, Linnea. Hon är 23 år idag och kom ut för oss när hon var 16. Ja, vi kommer som sagt från Stolta Föräldrar och du kan väl berätta lite om oss, Mats? Mm. Vi kör en kort variant. Stolta Föräldrar till HBTQ-barn, vi bildades 1998. Så vi är, precis som min dotter då, 23 år. Vi är en medlemsgrupp till RFSL Stockholm och ja, i första hand så finns ju vi till för föräldrar som behöver ha stöd eller hjälp i någonting. Naturligtvis så träffar vi jättemånga HBTQ-personer också varje år, framförallt genom Stockholm Pride, där vi träffar hundratals personer i vår Pride-tält i parken. Det finns systernätverk ute i landet också, och vi som är engagerade i det här, vi brukar säga att vi är helt vanliga föräldrar, Malin, eller hur? Det är vi. Inte mer ovanliga än någon annan i alla fall. Nej. Och vi gör det här ideellt på vår fritid. Vårt syfte. Ja, men vi vill ju vara med och bidra till att förändra och påverka de här negativa attityderna och fördomarna som dessvärre fortfarande finns i samhället. Och då kommer vi in på vårt andra syfte, och det är att öppet stödja våra barn i deras sexualitet eller könsidentitet eller könsuttryck. Och det tredje syftet, ja, men det är ju faktiskt att finnas till för varandra, föräldrar emellan, och stötta oss. Vi har normalt löpande aktiviteter under hela året när vi träffas fysiskt, men det kom ju en liten pandemi emellan. Så nu har vi inga fysiska aktiviteter, men det går ju fortfarande att kontakta oss både via PM på Facebook eller via e-post. Och Malin, man kan ju fundera på hur har utvecklingen varit under pandemin? Får vi mycket kontakter eller får vi lite? Nej, vi trodde att vi skulle få fler kontakter, digitala kontakter nu under pandemin, men det har vi inte fått, och det är tråkigt för att vi vet ju att vi behövs. Mm. Vi har en av våra aktiviteter är kafékvällar där vi träffas en gång i månaden och fikar och pratar oss föräldrar emellan. Och det finns ett stort behov av att prata med andra i samma sits. Vi hade två stycken kafékvällar under hösten 2020. Men sen kom ju andra vågen och vi fick inte fortsätta med det. Så att vi har haft en digital kafékväll i februari och den gick bra. Vi var nöjda med den. Mm. Och planerar väl att ha flera så länge vi måste ha det digitalt. Så att under våren kommer det lite mer aktiviteter på... man kan hitta på vår Facebook-sida bland annat aktiviteter som kommer att bli mer under våren. Och ett tips är ju att verkligen kontakta oss på e-post eller Facebook. Och Mats, du kan väl berätta hur man når oss? Ska jag dra våra kontaktkanaler? Ja. Det finns ju på Facebook då. Vi har en grupp som heter just Stolta Föräldrar till HBTQ-barn. Där kan man följa oss och man kan läsa lite inlägg och så. Senast nu så kan man se en liten Alla hjärtans hälsning som var digital i år. Vi brukar stå utanför riksdagshuset och dela ut geléhjärtan, men det gick inte. Det gick inte i år. Nej. Men Stolta Föräldrar till HBTQ-barn heter vi där. Vår e-postadress heter stoltaforaldrar@stockholm.rfsl.se. Alltså Stolta Föräldrar i ett ord, @stockholm.rfsl.se. Och vi ser ju gärna att man kontaktar oss där. Vi delar jättegärna med oss av våra erfarenheter. Man kan ventilera bollar och man kan också be att få prata med någon av oss, så att säga,
inte höga till öga nu kanske, men ja, via FaceTime eller Skype i så fall, men annars per telefon om man skulle önska det. Har vi några andra tips, Malin, vi kan dela med oss av? Ett tips är att titta på ett YouTube-klipp som är från ett seminarium. Vi hade förmånen att bli inbjudna till ett seminarium på Stockholm Pride Summer Stream 2020 i somras. Och där var vi 5 stycken från oss som satt i en liten panel och berättade om oss och svarade på vanliga frågor som vi ofta får. Och sen kunde man under sändningen kunde man ställa frågor till oss som vi svarar på. Och det finns på Stockholm Prides YouTube-kanal. Och där var både du och jag med. Ja. Mm. Där också. Där också. Ja. Sen hoppas ju vi att pandemin kommer bli lite annorlunda framöver här. Just nu kanske det inte känns så, men vi hoppas väl på det. Mm. Så vi hoppas väl komma igång med våra fysiska aktiviteter till hösten igen. Förhoppningsvis kanske man kan ses i något sammanhang redan i sommar. Men ja, vi får se. Vi får se. Vi får se. Mm. Man får ge sig till tåls. Precis, ja. Har vi några vanliga frågor så där som vi skulle kunna berätta om här morgonen? Ja, en liten sak som jag som transförälder ofta hamnar i diskussion om är användandet av rätt pronomen och namn. Det är inte lätt som förälder att ändra det i en handvändning. Det kan vara jäkligt svårt, men det är viktigt att man försöker och göra så gott man kan och prata med sitt barn och försöka förklara att det är svårt. Men jag tror att det är en skillnad på att vilja och kanske göra fel. Men jag tror att ett barn märker ifall man inte har viljan, att man har någon motstånd mot det. Ja, det är ofta det vi hör när vi träffar. Ja. I parken framförallt. Det är en stor sorg hos de barnen som faktiskt inte har en stolt förälder. Eller där man upplever att föräldern inte ens anstränger sig. Nej, och försöker. Inte ens försöker. Det blir liksom, det blir ett ärr, en sorg hos många barn. Mm. Sen är det ju så också att när man kommer ut så har man ju oftast funderat på det ganska länge. Ja. Och till er HBTQ-barn får vi väl skicka med att ha lite förståelse för föräldrarna också. Mm. Det kommer kanske nytt för oss. Så lite förståelse. Men därmed säger vi inte att det är okej att inte visa respekt och inte acceptera överhuvudtaget. Som förälder så behöver du ha din process. Men kom ihåg att det är samma person som du har framför dig som det var innan barnet kom ut. Mm. Det är samma person att älska. Det är samma person att ha roligt med, att snacka med, att göra roliga saker. Mm. Krama. Gråta, skvätt kanske. Och det är viktigt att man får den relationen. Och man får en väldigt stark relation. I alla fall fick vi det i min familj. Min fru och jag och vår dotter då när hon kom ut. Så band det här samman oss på något sätt som inte vi hade upplevt tidigare i alla fall. Så att jag känner samma sak. Det blir ju mycket samtal runt det här. Ja, det är ju mycket vi ska lära oss som föräldrar också. Och förstå vad det är och vad det innebär. Och vad det är som händer. Och vår generation är ju inte så van vid det här heller. Så att man har mycket som man funderar över. Men man skräms ju av sina egna fördomar ibland. Ja, verkligen. Det träffar vi ju många föräldrar som faktiskt skäms över sina egna reaktioner. För då man trodde att man var tolerant och förlåtande. Eller, men jag tror man ska förlåta sig själv för de här fördomarna också. Jag tror att det är, alla har vi fördomar på olika sätt. Men jag tror att det är, accepterar man det så tror jag att det blir lättare att förlåta sig själv. Normerna är ju starka i samhället. Ja. Men det är de vi behöver hjälpas åt att förflytta. Ja, men verkligen. Men Malin, hur är det med frågor och sådär? Ska man fråga sina barn om allt? Nej, och det är där vi kanske kommer in lite grann också. Att vi kan hitta andra föräldrar som kanske har kommit lite längre i processen. Och fråga dem mera istället för att man pepprar sitt eget barn med frågor som, för de har nog med sin egen process. Barnen har ju, de blir ju trötta till slut när man frågar, och vissa saker ska man väl inte fråga heller. Nej. Så att det var min upplevelse på när jag kom in i Stolta föräldrar, för då var det nytt alltihopa och det var väldigt mycket som var jobbigt och jag hade
massa konstiga tankar. Jag trodde jag skulle förlora ett barn, men det har jag inte gjort. Jag har mitt barn kvar och i en liten annan skepnad och som jag är fantastiskt stolt över. Det är samma barn. Ja, det är samma barn och med ett enormt mod att gå igenom det här och våga stå upp för den han är. Men vi föräldrar behövs verkligen. Vi behöver liksom vara med vårt barn. Ja. Vi ska väl avrunda lite grann där. Vi brukar ju avrunda med att skicka en liten hälsning då. För vi vet ju att alla inte har stolta föräldrar. Dessvärre är det ju så. Vi träffar ju jättemånga av er varje år i Pride Park. Och till dig som inte har stolta föräldrar vill vi skicka med att det är inte dig det är fel på. Det är föräldrarna det är fel på. Fortsätt vara precis den du är. Någonting annat, det finns inte. Nej. Eller hur, Malin? Och du ska också veta att den kärleken och den stoltheten vi har som föräldrar i stolta föräldrar. Och den stoltheten vi känner, den räcker att inkludera även dig. Så vi är stolta över alla HBTQ-personer. Och vi är stolta över dig också. Verkligen. Eller hur, Malin? Ja. Absolut. Då säger vi tack för oss från Stolta Föräldrar. Hoppas att ni får en fortsatt trevlig kväll. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Hej då. Gick in i rollen som jag vore porrstjärna. Bara för en fucking natt. Bara för en fucking natt. Han tackade mig, jag sa jag var hans porrstjärna. Bara för en fucking natt. Bara för en fucking natt. Så jag gick det som man ville. Bara för en fucking natt. Gick igång på det han sa. Gick igång på det han sa. Så jag gjorde det som man ville. Bara för en fucking natt. Gick igång på det han sa. Gick igång på det han sa. Mötte han på Grindr. Han var fett med Jurik. Efter att vi legat ville han ha mera. Först sa jag nej, men till slut sa jag ja. Gick igång på det han sa. Gick igång på det han sa. Så jag gick det som man ville. Bara för en fucking dag. Gick igång på det han sa. Gick igång på det han sa. Så jag gick det som man ville. Bara för en fucking dag. Gick igång på det han sa. Gick igång på det han sa. Gick in i rollen som jag vore porrstjärna. Bara för en fucking natt. Bara för en fucking natt. Han tackade mig, jag sa jag var hans porrstjärna. Bara för en fucking natt. Bara för en fucking natt. Sakerna vi gjorde. Tänk om någon visste. Båda håller tyst, va. Tänkte på mitt rykte. Alla kan vara kinky, men det där var lite väl. Ja, det där var lite väl. Ja, det där var lite väl. Så jag gick det som man ville. Bara för en. Nu tänkte jag köra en annan låt som heter I din värld. Du får mig vilja ha dig. Du är så vacker när du ler.
Jag klarar inte av det, vill bara ha dig mer och mer. Vet inte vad du vill, men du får mig att känna hopp just nu. Och allting som är smärtsamt, det bara suddar du ut. På mitten av ett dansgolv så går vi loss som att det regnar pengar. Som att det regnar med pengar. Och här finns inga mörker mål. När du är med oss som en vacker dimma, går in i dimman, försvinner. Sättet som du stirrar när du ser rakt in i min själ. Spelar mina hjärtesträngar som att jag vore en gitarr. Mina hjärtesträngar. Vet inte vad du vill, men du får mig att känna hopp just nu. Och allting som är smärtsamt, det bara surrar du ut. På mitten av ett dansgård så går vi loss som att det regnar pengar. Som att det regnar för pengar. Och här finns inga mörker mål. När du är med oss som en vacker dimma, går in i dimman, försvinner. Så mitten av ett dansgård så går vi loss som att det regnar pengar. Som att det regnar på pengar. Och här finns inga mörker mål. När du är med oss som en vacker dimma, går in i dimman, försvinner. Tack så mycket. Nu tänkte jag köra min sista låt. Tack. Jag saknar dig av hela mitt hjärta. Har letat efter något som lindrar min smärta. Förlusten utav dig har ändrat det mesta. Så ser du mig på Facebook bild där jag festar. Så super jag för dig, just där. Så posar jag för dig, just då. Du kanske tror att jag mår bra, just där. När jag egentligen mår skit. Bara de bästa. Om inte i detta liv så kanske i nästa. Så ser du mig på Instagram där jag festar. Så dansar jag för dig, just där. Så posar jag för dig, just då. Kom tillbaka. Bara
tomt, så jag vill bara ta mig bort. Så när jag häller i mig shots är det för att jag vill komma, komma bort. Tills du kommer hem, är du med mig där i min fantasi. Tills du kommer hem, håller om dig bara i fantasi. Oh, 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 oh. Tills du kommer hem igen. Tills du kommer hem. Tills du kommer hem, baby, baby. Tills du kommer hem. Tills du kommer hem. Hej! Jag heter Gun Lundemo och jag är marknadskoordinator och scenproducent på Stockholm Pride. Det vill säga, jag jobbar med alla fantastiska partners, samarbeten, men jag bokar även alla artister. Och med det så vill jag presentera nästa artist ikväll, Julia Alfrida. When I was 6 years old, my mom and dad left me on hold. But I didn't know, they agreed to cut my hair short. But for me, it wasn't short enough though. I played soccer with boys in my team. I was always known as the girl who was bold. But the truth be told, I was insecure, I lost all control. I am who I am, so love me cause I can't change. No, I can't change. When I was 10 years old, I got really sick and I refused to eat. I started to feel smarter as I punished myself, but I fell in deep. Effect of society led to anxiety. My sexuality has also been hidden for me in ways I don't even understand, cause I've ignored parts that makes me to who I am. I am who I am, so love me cause I can't change. No, I can't change. For that little girl in me, I wish I could have set her free. It's been painful to watch her suffer. It leaves me feeling guilty, like I failed her. But look where I'm at today. She still remains. No matter how dark, we're not over by far. So I say to myself, believe in yourself. I am who I am, so love me cause I can't change. No, I can't change. No, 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 I am. Me cause I can't change. No, I can't change. No, no, no. I am who I am, so love me cause I can't change. No, I can't change. No, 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 no. I am who I am, so love me cause I can't change. And I won't change, no. So love me like I love her. Love me like I love her. Love me like I love her. Love me like her. Love me like I love her. Love me like I love her. Love me like I love her. Love me like her. Tack så mycket. Nu vi går vidare och kör min låt Dark Doom. Kommer här. You're so pretty but sad. I've heard it my whole life. Oh, what a waste. Oh, what a waste. I'm so tired of what people have to say. I'm bored. I walk this way. I walk this way. You're
so cute but psycho. It's not what I lack, it's what I trust in my gut, yeah. Don't look good in a halo. It's just what I brought from the past. It's my treasure. Dark doom, baby, waste my tears. I'm so lonely, meet my fears. Take a bite of my mind, bet that you're hungry. Stay a while, play me nice, come get to know me. I'm a nightmare that feels good. Sad and cute, misunderstood. Take a bite of my mind, bet that you're hungry. Stay a while, play me nice, come get to know me. I'm only nice when I'm bad. The best you've had is not a waste. Nah, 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 it's not a waste. Yeah, yeah, yeah. I trade my friends for karma, and you might say it's cruel, but I don't care. No, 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 I don't care. You're so cute but psycho. It's not what I lack, it's what I trust in my gut, yeah, yeah. Don't look good in a halo. It's just what I brought from the past. It's my trash, yeah. Dark to baby, waste my tears. I'm so lonely, meet my fears. Say goodbye to my mind, but that you're hungry. Stay a while, pay me nice, come get to know me. I'm a nightmare that feels good. You're hungry. Stay a while, play me nice. Come get to know me. Die many times just to come alive. I slay. I don't need to apologize. No, die many times just to come alive. I slay. Dark to baby, waste my tears. I'm so lonely, meet my fears. Yeah. Take a bite of my mind, bet that you're hungry. Stay a while, play me nice, come get to know me. I'm a nightmare that feels good. Sad and cute is understood. Yeah. Take a bite of my mind. Stay a while, play me nice, come get to know me. Yeah, all right. Nu har jag kommit fram till sista låten och det är min låt Rich som jag framförde i Mello för, det är precis 2 veckor sedan nu. Kör vi den? Rich. Sway with me, let's move so free. Wanna be a royal, let me show you what's royal. Greater than the ocean. Head into our dreamland. We've been through the quicksand. Can you see the treasure round the bend? We could be rich like that. We could be rich like that. They can take our money. They can have it all. Yeah, yeah. 'Cause we're rich like that. Rich like that. We could be rich like that. We're rich like that. In your eyes, there's something that diamonds can't buy. Baby, you're royal. Let me show you what's royal. Hold me tight through the stormy night. We're bigger than the ocean. Yeah, much greater than the ocean. Head into our dreamland. We've been through the quicksand. Can you see the treasure around the bend? We could be rich like that. We could be rich like that. Yeah, yeah, yeah. They can take our money. They can have it all. Yeah, yeah. 'Cause we're rich like that. Rich like that. We could be rich like that. They can take our money, but never steal our heart. No, no.
can take our money, but never steal our heart. No, no, 'cause we're rich like that, rich like that. We could be rich like that. They can take our money, they can have it all. Yeah, yeah, 'cause we're rich like that. Steal a heart, no, no, 'cause we're rich like that. We will always be the riot, stealing our heart, they try us. They can take our money, but never steal a heart, no, no, 'cause we're rich like that. Tack så mycket. Wow, vilken kväll. Stort tack allihop som har varit med och följt oss. Och jag ser verkligen fram emot att göra fler roliga, spännande saker tillsammans framöver. Det är jag också. Och det firar vi med att titta på en tillbakablick från förra årets Stockholm Pride Summer Stream. Happy Pride! Pride.